Du kanske inte tror det, men det finns magi överallt omkring oss. Ibland kan det vara svårt att hitta. Har du med dina soppor till skolan? Men ibland är det magin som hittar oss. Vad fin du är. Morbror Casey, han är så söt. Och så röd. Hur stor kommer han att bli? Det beror på, inte sant? På vadå? Hur mycket du älskar honom. Jag älskar att vara stor och stark. Så ingen kan göra oss illa. Clifford. Baserat på bokserien. Morbror Casey. Ja, vi kommer för sent i skolan. Det handlar om hunden. Clifford, var det duktig hund och släpp den. Bla. Prosit. I år. Borde vi inte försöka gömma honom eller något? Det är New York. Ingen kommer märka något. Här är en stor. Ska vi ta och sätta dig på vågen, kompis? Jag skriver bara jättetung. Kan hjältar. Tänk att hitta någon som får en att känna att man kan klara vad som helst. Inte bli större än så här. Clifford, nej, inte på. Clifford! Nej, stäng på mig! Den här hunden tar koll på mig. Clifford, den stora röda hunden. Sitta, de leker. Det där ser man inte varje dag. Det kanske är dags att mata honom. Kommer snart.